Här har jag ritat upp en andra grads funktion och jag har ritat upp en andra grads funktion som har ett maximivärde, som har en maximipunkt. Och maximipunkten, den befinner sig här uppe. Så jag tar och ritar ut den. Den befinner sig där. Och i det här fallet så har den ett värde som är x, y. Jag har inte satt något värde här på de här axlarna. Så x-värdet för den här maximipunkten är x. Och funktionsvärdet y-värdet är detsamma som y här då. Och då skriver jag bara så här, maximipunkten. Är detsamma som x, y. Och den här andra gradsfunktionen som den här gröna linjen då representerar, den här andra gradsfunktionen, den har sitt största värde i den här punkten. Så andra gradsfunktionens största värde är detsamma som maximipunktens y-koordinat. Så jag skriver att andra grads funktionens största värde är alltid detsamma som maximipunktens y-koordinat. Men då är det ju så här att vissa andra gradsfunktioner, de saknar ju maximipunkt. Och om den här andra grads funktionen saknar en maximipunkt, då saknas det också ett största värde. Då kan funktionens största värde blir hur stort som helst.